välkomna tillbaka. Vi har småbolagsdagarna här tillsammans med aktiespararna. Vi sänder live från Sheraton Hotel i ett soligt Stockholm. Nu ska vi lyssna på en presentation som handlar om Terranet. Och vi har med oss vd Per-Olof Johannesson som är med oss via Zoom. Och mitt namn är Johan Krona. Jag kommer vara moderator och leda en kort frågestund med Per-Olof efter hans presentation. Så ni får jättegärna skicka in frågor som ni vill att jag ställer till honom i slutet. Och det finns instruktioner på skärmen hur det går till för att få fram frågorna till oss. Med det så lämnar vi över ord och bild till bolagspresentation Terranet och Per-Olof. Scenen är din. Tack så mycket och god kväll från Lomma mitt i Öresund. Vi har en dröm på Terranet. Det är också vår vision. Och det handlar om att få ner det förfärliga dödstalet i trafiken. Förra året dog 1,35 miljoner människor, om man räknar med att lika många kommer dö det här året. Och det är bara ett faktum som vi tycks acceptera. Vår vision är att få ner det dödstalet, och det är också varför vi finns. Det är varför vi bygger det vi gör. Vi har särskilt valt ut en mycket passande tagline för det här som vi berätta om för våra kunder, som vi kallar Safety at a blink of an eye. Det är vår vision, och för att realisera den här visionen så har vi ett uppdrag, ett mandat, en mission, ett verktyg. Vi håller på att utveckla en sensor, en mycket känslig sensor som är bättre, som har en högre prestanda än det mänskliga ögat. Och senare i presentationen ska jag berätta om vår teknik och vår produkt mer övergripande. Men vi håller på att utveckla en sensor som har en känslighet bättre än det mänskliga ögat. Och det bygger i allt väsentligt på objektidentifikation. Vi kan se i alla ljusförhållanden, under alla väderleksförhållanden, vad som finns framför en bil. I alla hastigheter upp till ett avstånd på cirka 40 meter. Vi kan bestämma dess läge, riktning och hastighet. Allt i syfte att realisera vår vision, som är att få ner antalet dödsoffer till noll. Och vi har brandat den här teknologin till Voxelflow om mera senare. Så nu ska jag be Elias visa en inspirationsfilm som vi tog fram särskilt för ändamålet när vi hade bjudits in till Daimler Mercedes-Benz stora accelerator-event i februari och förevisa första delen av prototypen. Så buckle up och titta på filmen. Someone once said, to every action, there is always opposed an equal reaction. But does that really matter when the reaction comes too late? Who's looking out for us when our senses fail us? So we are developing a life-saving technology with better performance than the human eye. The Voxelflow, it's an event-based solution where you are using, instead of frame-based cameras, event cameras. So we can detect, track, and trace, and classify an object, typically a pedestrian, 30, 40 meters ahead of a car. And we can specify velocity, speed, direction, and position. There is no other existing technology that can do that. As the name indicates, LifeMap's main objective is to stream fresh map data into our vehicles without any significant delays. And Voxelflow is a promising technology in order to recognize vulnerable road users instantly. We can place these events on our electronic horizon in real time, but also learn from those dangerous spots in time and loop this valuable information back to our cars using LifeMap platform.
So we have three event cameras that are mounted on the car and a laser scanner, and the laser beam scans the field of view all the time. The cameras follow and track the tip of the beam, and by triangulation we can calculate the voxel 3D coordinates. A child in an image is just a statistical probability in a bunch of pixels. In order to see this child is moving, you need a series of images. So you can never do that on the first image. Whereas our system sees voxels that pop out, it can start responding to that immediately. Due to voxel flow's laser scanner, the sensor works equally good at daytime as well as at nighttime. What we want to achieve with this technology is to provide a sensor system that actually improves on already very good technology, but there are some additional benefits to be taken here. So latency being one, for instance. There is always a huge delay between something happening in front of a camera and that information being available to a processor. And that fundamental delay, that parallel to serial back to parallel operation, is wasteful. It's very wasteful in time. We believe we can have a 5-millisecond response from a child appearing to the automated response of an active safety system responding to that event within 5 milliseconds. And that's 100 times faster than anything human or machine currently can do. And the main goal for us to rethink all we have today, all algorithms we have today, which based on LiDAR data, which based on frames from the camera sensor, and to develop absolutely novel algorithms. Adding more and more sensors to the car, you need to avoid more and more cost, and VoxFlow is a really cost-efficient solution to all the challenges that we have in the car industry. Traditional map creation process produce large static databases which are already outdated when released. We need something that is not a piece of database that we deliver into the cars. It's something that needs to be streamed, as we know from the movie business or from the music industry. Think of physics or chemistry when we have these three different aggregate states. We apply exactly these three well-known states to our life map platform. The first layer is the solid layer, let's say for more static elements. Then on top, we have the liquid layer for elements that change now and then, and the gas layer for dynamic and, let's say, frequently changing features. So having these three layers, we deliver map content at the speed it has been created or at the speed it changes. And thus we ensure maximum up-to-dateness while consuming minimum bandwidth. And with VoxFlow, we want to enrich life maps dynamic data layers, those gas layers. And we want to enrich those layers with safety relevant information in real time. So by applying map conflation and machine learning algorithms in our backend, we want to learn dangerous spots in time and alert our drivers through our in-car navigation systems. Therefore, LifeMap is going to be the platform for maps in our vehicles, in Mercedes-Benz vehicles in the future. We're so proud to continue to work on the Swedish legacy, road safety. We look at mobility and road safety through the eyes of those who are not driving, from a people's perspective. We predict the unpredictable and make safety available to everyone. VoxelFlow, saving lives, one voxel at a time. Okej, i den här filmen fick ni också möjlighet att träffa några av mina briljanta kollegor. Däribland uppfinnaren Dirk Schmitz som står bakom VoxelFlow och faktiskt också Daimler Mercedes-Benz som pratade om hur VoxelFlow anpassas och integreras in i LiveMap, Mercedes-Benz navigationssystem. Återigen, filmen visades för första gången i samband med Startup Autobahns digitala event i februari, där vi var med för första gången, särskilt inbjudna, och
Och nästa tillfälle när vi ska förevisa det här inom ramen för det acceleratorprogrammet är i juli. Så vad är det här då för någonting? Det är som jag sa en mycket känslig sensor som bygger på objektidentifikation. Man kan säga att det är tre stycken sensor som består av tre stycken eventkameror med realtidsupplösning och en laserskanner. Och det bygger på triangulering. Man skannar ett laserljus på en viss våglängd och skapar då tillskapat, ska inte bli för detaljerad och tekniska, tredimensionellt punktmoln. Genom vilket då med tre olika koordinater och en tidsstämpel man kan räkna ut helt enkelt avståndet, läget och hastigheten på objektet. Man kan se dess konturer och man kan slutligen också kunna komma att klassificera vad det är. Om det är en hund, om det är en människa eller om det är en lyktstolpe. Och det är naturligtvis helt avgörande för bilens beslutsstödssystem. Den är särskilt känslig, den är extremt snabb. Vi räknar med att den är 50 gånger snabbare än annan befintlig teknologi som radar, kamera och laserradar. 50 gånger snabbare, det är en rätt stor skillnad om man färdas i cirka 72 km i timmen, vilket motsvarar cirka 20 meter per sekund. Och då gör 300 millisekunder mot 6 millisekunder, det är en faktor 50. Det skiljer då 6 meter i befintlig teknologi mot voxel flow 12 centimeter. Så det är naturligtvis ett helt livsavgörande ögonblick för den här situationen när du har en flicka eller pojke som springer över ett obevakat övergångsställe i nattsvart mörk. Finns ju redan en mängd olika teknologier och vi brukar säga att vi är inte här för att försöka konkurrera ut existerande lösningar utan det är ett komplement. Aktiv säkerhet, avancerat förarstöd som vi håller på med, precis som inom telekom. Det bygger på redundans. Så när en teknologi inte funkar, då kickar en annan in. Så det här är en redundansteknologi, ett redan existerande ekosystem. Det finns runt en bil, 360 grader, finns 10-12 olika sensorer. Det här är en sådan. Och det bygger återigen på triangulering. Radar bygger på kalibrering av ljud. Laserradar bygger på kalibrering av ljus, time of flight, är väldigt bra på långa avstånd. Vi adresserar use case, corner use case och användarfall på korta avstånd i stadstrafik. Där många av de allvarliga olyckorna, framförallt gentemot barn, inträffar. Så var befinner vi oss då i utvecklingskedjan? Just nu så genomför vi fältprov, funktionsprov av den första betaversionen i en bil, i en egen bil. Och vi genomför tester på F5 i Ljungbyhed, gamla stridsflygskolans flygbas i Skåne. Och det kommer ligga till grund för vad vi ska förevisa för Daimler i nästa leverabel. Fick ett kontrakt med dem i början på året och sedan ska vi också förevisa det här, demonstrera det här på nästa Startup Autobahn-konferens. Tidig fas, vi har kommit cirka halvvägs sedan vi gjorde en strategisk pivot och vände upp och ner på hela bolaget för 2,5 år sedan. Vi är där nu där vi har fram ett mjukvarukit. Detta är ju Voxel Flow, är en teknikplattform och det är en mjukvaruplattform. Och vi har ett software development kit. Vi är halvvägs. Det här är en speciell teknologi som alla annan en ny teknologi naturligtvis. Och då måste man bygga upp ett helt nytt ekosystem med både kunder och leverantörer. Vi driver parallellt både standardisering, industrialisering och kommersialisering. Produkten kommer att finnas ute i produktion om 2 år. Så hur ska vi då få den här till marknaden?
Vi börjar titta på produkten. Vad är det den här tekniken ska bäras av? Det är en produkt och produkten är en mjukvara. Det ni ser framför er här är ADAS-arkitekturen i en bil. Och mjukvaran, det är en, här ser ni en systemautonomi. Och mjukvaran ska både integreras och anpassas i bilens navigationssystem, i molnet, i bilens sensornätverk, i applikationsanvändargränssnittet och även för infotainment-systemet. Som sagt, vårt primära fokus, vårt kärnområde är ADAS, avancerat förarstöd. På engelska Advanced Driver Assistance Systems, aktiv säkerhet. Och den är i allt väsentligt regulatoriskt driven. Tar lång tid. Vi ändrar inte på bilindustrins cykler, utan vi får hitta lösningar för att snabbare komma till marknaden. Och som en del i en sådan strategi att snabbare få ut marknaden så har vi gjort några analyser för att se, skulle man kunna återvinna och återanvända Voxelflow eller den data som genereras i det här punktmolnet för en annan applikation än ADAS, avancerat förarstöd och aktiv säkerhet. Och vi upptäckte här under förra året att en av våra partners i ekosystemet som ju utvecklar en helt annan typ av produkt, en AI, en egentligen virtuell VR-konsol, att de behöver hjälp med positionering för baksätespassagerarna som vill ha samma upplevelse som föraren. Och i syfte då att komma snabbare till marknaden och få tillgång till en befintlig pipeline och kundregister så har vi under våren här genomfört en transaktion där vi har köpt in oss i Holoride. Vi har betalat cirka 40 miljoner för 10% av det bolaget. Och simsalabim så adresserar vi inte bara aktiv säkerhet, ADAS, avancerat förarstöd, utan även infotainment. Och hur då? Jo, men som jag berättade tidigare, det här tredimensionella punktmolnet, där är ju säkerhetskritisk data som ska användas för bilens beslutsstöd eller bromssystem. Den datan kan då även användas för de VR-konsoler som används av baksätespassagerarna så att de får en högre användarupplevelse och med hjälp av den här positioneringen. Så på det sättet så uppnår vi både att vi kan bygga en ny produkt som en hybrid samt framförallt att vi får tillgång till ett fenomenalt kundregister pipeline. Holoride är ju en spin-off från Audi som lanserades vid CES i Las Vegas januari 2019 tillsammans med Audi. Och man har redan på mindre än 15 månader så har man gjort 12 stycken tech feasibility studies med 50% av premium bilmärkesflottan i världen. Och det är alltså det viktigaste skälet till att vi har gjort den här transaktionen. Vi vill alltså kapa ledtider, vi vill komma snabbare till marknaden, vi vill bredda vår portfölj. Det är de strategiska huvudskälen till Holoride-transaktionen. Så finns det någon annan där ute i ekosystemet som gör det vi gör? Finns ingen, vad vi vet just nu, som har tagit fram det här nya paradigmet för bildanalys för att kunna lägesbestämma med sådan extrem precision när det gäller den här typen av situationer. Men när det gäller inom mekanik och optik och hela ekosystemet så finns det ju många tunga aktörer med Velodyne, Valeo och naturligtvis Veoneer, Luminar, Continental med flera som redan idag har produkter och teknologier på marknaden som adresserar det vi naturligtvis anser vi löser på ett bättre sätt. Vi är väl medvetna om detta och det är också på det sättet att många av de här aktörerna är våra potentiella kunder. Det här var ett försök att på
17,5 minut förklara varför vi finns, varför vi gör det vi gör, vår vision, vår mission och var vi är någonstans och vart vi är på väg. Jag hoppas att jag har lyckats någorlunda. Jag är tacksam för att vi får den här möjligheten och får direktkontakt även om vi sitter i en remote miljö. Slut. Kom. Härligt, tack så mycket. Då tar jag vidare här med lite frågor. Vi tackar så mycket för en jätteintressant presentation. Och vi har redan fått in en fråga från vår publik, så jag tänker vi kastar oss rakt in i den. Och den tar vidare här på det du pratade om på slutet som handlade om Holoride. Och då skriver man så här, kommer Voxelflows del i Holoride vara ett tillval för kunden när man måste komplettera bilen med Voxelflow för att få en max upplevelse av Holoride? Nej, det kommer inte vara en tillval utan det kommer vara en integrerad del. Jag skulle kalla det snarare en standardkomponent. Så småningom. Men det krävs för att den här funktionaliteten ska finnas i Holoride så måste biltillverkaren göra någon förändring av sina bilar, är det rätt? Ja, alltså vi tillsammans med Holoride så kommer vi bygga en hybridapplikation. Holoride existerar ju idag utan vår medverkan, men vi har ju en sensor som väsentligt då förbättrar prestandan när det gäller positionering, och det är den positioneringsalgoritmen som vi använder för som en säkerhetskritisk applikation som vi också ska då använda inom infotainmentsystemet för att öka användarupplevelsen. Ju högre precision som kan förmedlas till baksätespassageraren som sitter med VR-konsolen, desto högre användarupplevelse. Så när väl Voxelflow har börjat integreras i konsolen så kommer det vara en standardkomponent. Så det är ingenting som, vi är inte där ska sägas, men det är ingenting som man kommer kunna välja. Det är bara en högre nivå. Ja, just det. Så i de biltillverkare som väljer att införa Holoride, då kommer Voxelflow vara en del av den lösningen så att säga. Ja. Och om jag förstår det rätt så var rationalen bakom att ni jobbar nu med Holoride är att där går det lite fortare för att det inte är att man är inne i de här säkerhetsprotokollen och måste förhålla sig till. Ja, så är det. Va? Och det är också mycket relation. Vi har byggt en relation med grundaren och grundarteamet. Han kommer från Audi, var nummer två på Audi och har lyckats lägga under sig med hjälp av Audis hjälp naturligtvis. Ett otroligt kundregister som vi får automatisk access till genom den här dealen och pipeline, att vi kan snabbare komma till marknaden, för att det är klart att det bästa kommersiella bevis som vi kan förete och utveckla och vidareförädla produkten, det är genom att vi har kundcommitment och kundengagemang. Så det är nummer ett, så vi vill få så många möjligheter och som möjligt med detta. Såklart. Och vad skulle du kunna säga någonting om er bild åtminstone av vad är skillnaden i tidscykler här? För man förstår ju att komma in med den här säkerhetsprodukten eller vara en del av säkerhetslösningen i bilen är liksom en ganska avancerad del av en bilutvecklingscykel vi ska in i. Och det här med infotainment kanske kan gå fortare då, som det ni hoppas på i alla fall. Kan du ställa de där i förhållande till varandra på något sätt? Vad kan man säga om tidsaspekterna som ni vinner på det här? Att snabbare få bevis för eller användning av er teknologi? Ja, så det ökar ju vår möjlighet till skalbarhet, och naturligtvis är det också ett sätt att öka både den allmänna och särskilda attraktionskraften kring bolaget. Ja. För större partner som är intresserade av bolaget och som vill hjälpa till och snabbare dra det här till marknaden. För det finns ju ingen naturlag som säger att det måste ta 6 år, även om Volvo eller Volkswagen säger det. Utan det finns ju en aktör i Silicon Valley som har gjort det där på en tredjedel av tiden. Ja. Ju mer proof points och kommersiellt drag vi kan då skaffa genom x antal olika kundkontrakt ute på marknaden med de absolut tyngsta biltillverkarna, ju bättre för bolaget. Ja. Snabbare kommer vi framåt. Ja. Och det är syftet är alltså att kapa time to market, kapa ledtiderna till marknaden. Mm. Men kan du säga någonting där ändå om hur mycket fortare går det inom det här infotainmentspåret än inom säkerhetsspåret?
svårt att säga, men vi räknar med att vi har ju kanske kört oss 2 år ungefär i tid. Att ni har kortat ner tiden med 2 år? Ja. Mm. Härligt. Och nu har ni har nyligen genomfört en ny emission. Så kassan är påfylld. Hur länge räcker pengarna? Det beror ju på hur mycket man gör av med. Ja. Men vi har en rimlig framförhållning åtminstone på ett år, och är väldigt försiktiga med att ta ansvar för hur vi hushåller med våra resurser. Men det är klart att ju mer man drar på, desto mer ökar ju möjligheten att komma snabbare framåt. Men det, vi försöker också anpassa oss till ekosystemets förutsättningar. Och kan du säga något om någon kvalitativ liksom milstolpe som ni hoppas uppnå? Som skulle kunna göra att man känner att nu har vi uppnått nästa. Du var inne lite på det i din presentation, och du ska sammanfatta det här nu med sista minuten på frågestunden. För ungefär för 1 år sedan så lyckades vi uppnå 200 stycken voxlar per sekund när det gäller tidsupplösning. Mm. 9 månader senare, en graviditet senare, lyckades vi uppnå 200 000 voxlar per sekund. Och vi är, innan det här året är slut, så kommer vi vara uppe i åtminstone 1 megavoxel. Och slutmål, finns inga egentliga slutmål, men säg att 10 megavoxel är ett slutmål för att uppnå alla de data på standard som vi behöver för att lösa problemet. Mm. Så att det är ju tunga mål som vi har lyckats uppnå på kort tid. Mm. Härligt. Rasande utveckling. Rasande fart i utveckling, kanske man ska säga. Härligt. Nu är tyvärr tiden redan slut. Det var ju en väldigt intressant presentation. Tack så hemskt mycket för att du och ni var med här på Småspardagarna. Och vi ska göra klart här i